Nu går vi över till EDS och HSD och kring vad det är och hur man ska utreda det på olika sätt. För det är många som i inskickade frågor misstänker att de har det eller vet vad är det för skillnad på de olika sorterna och kan man ha flera sorter och hur vet man om det är EDS. Och då så ska Pernilla berätta om detta. Vill du ha första bilden? Ja, den här. Varsågod. Hörs det något nu? Ja, överrörlighet är ju väldigt vanligt. Framförallt hos barn. Och man säger att 10-15% av befolkningen är överrörlig. Och när man håller föreläsning så ser man ofta att alla börjar titta på tummen och lillfingret. Och så även liksom bland när jag föreläser för kollegor eller bättre så. Nu då? Ja. Det var så. Varför säger ni inte till? Överrörlighet är väldigt vanligt i befolkningen, speciellt hos barn. 10-15% är överrörliga utan att ha något problem med det. Och där kan det, sen när man börjar prata att sjukdomar, då brukar man titta mer på vilken sorts överrörlighet. En del är bara överrörliga i fingrarna eller tårna. Någon är överrörlig i en axel. Och det kan ju vara antingen att man är född så. Eller att man har varit med om en olycka, operation. Eller att man har tränat sig till det. Gymnaster, dansare, handbollsspelare. Som hela tiden är ute med kastarmen. Är ofta väldigt överrörliga just i sin kastarm. Men när man börjar komma mer mot en generaliserad. Att man ser det på de flesta platser i kroppen. Då börjar man mer prata sjukdomar. Som drabbar hela kroppen. Du kan byta. Och de två vanligaste överrörlighetssjukdomarna, de som vi pratar om idag, det är den som heter HSD, hypomobilitetsspektrumstörning, och HEDS, Ehlers-Danlos syndrom av hypomobilitetstyp, alltså överrörlighetstyp. Och det här är ju någonting, nu ska vi se vad det var för... Som man ser väldigt mycket, och när jag pratar nu så kommer jag säga hypermobilitet och överrörlighet, och det är samma sak. Och när det gäller HSD och HEDS så är bilden, symptomen så ofta så lika. Så att ibland kommer jag säga HSD, ibland säger jag HEDS och ibland säger man HSD, HEDS. Men jag tänker mer de här som grupp, om jag inte uttrycker det mer specifikt. Och mina kollegor här har pratat om kollagenet, att det är en väldigt viktig del, och eller bindväven. Och i den så är kollagenet en viktig struktur som ger stabilitet. Och där är det då som de beskrev, att jag brukar säga som lasagneplattor. Att om de ligger så är de ganska stabila. Men om man istället stoppar in en makaron mitt bland de här så blir det liksom lite glidigt och åker runt. Och då att man har inte den här stabiliteten, utan att man måste först kanske dra ut ledbandet. Man tänker att man har muskler, mellan har man ett ledband. Och normalt så drar man, då följer musklerna med. Här måste man först dra ihop ledbandet, dra ut det, och sen kan man få rörelsen. Så att det krävs mer arbete att stabilisera. Och kollagenet finns ju då inte bara i saker som stabiliserar ryggen, utan det finns ju även runt inre organ, runt tarmar, i huden, slemhinnor. Så vid överrörlighetssjukdomarna, då drabbas ju inte bara, det är inte bara överrörligheten, utan det är resten runt omkring. Ja. Ja. Och jag brukar rita upp den här för mina patienter. Att man kan vara allt från stel, gamla ostretchade fotbollsspelare, gamla gubbar.
eller överrörlighet. En överrörlighetssjukdom, dansare, gymnaster. Och normalbefolkningen befinner sig någonstans här emellan. Och 10-15% är överrörliga utan att man har någon sjukdom eller besvär. Sen när man börjar komma upp att man har besvär och man har en överrörlighet, då hamnar man i det som heter HSD, hypermobilitetsspektrumstörning, som står för 90-95% av de här överrörlighetssjukdomarna. Sen finns det en liten del som heter den här som är HEDS. Och man brukar beskriva det att som barn är man väldigt överrörlig. Och sen att man blir stelare med åldern, precis som befolkningen i övrigt. Lilla tjejen på 5 år jämfört med någon på 40 år jämfört med någon på 80 år, så blir man ju stelare. Och det blir överrörlighetspatienter också. Men man kommer nästan alltid vara lite mer rörlig än sina jämnåriga. Däremot så är det att ofta runt puberteten, 20-25 års åldern, så brukar man istället börja få mer smärtor, mer påverkan på övriga strukturer. Och i början så pratar man om en överrörlighetsfas, en smärtfas och en stelhetsfas. Och stelheten kan ju också vara något bra, för att då blir man lite mer stabil i sina leder och kanske inte har lika mycket tendens till att gå ur led. Jag tänker att jag börjar prata lite grann om HSD. Och ungefär 1 per 500 i befolkningen. Så att det är en ganska vanlig sjukdom. Tidigare gick de här under sällsynta sjukdomar på Socialstyrelsen. Men det är ju inte nu en ovanlig eller sällsynt sjukdom, utan en ganska vanligt tillstånd med väldigt varierande symptomgrad. Och det man ser då vid HSD, det är att man har någon sorts överrörlighet. Det behöver inte vara en generell överrörlighet. Men man ska kunna koppla överrörligheten till de besvär man har. Man kan säga att om du är överrörlig i vänster axel och ont i höger fot, så kan man inte säga att det är din överrörlighet som orsakar dina besvär. Utan det måste finnas en tydlig koppling mellan de här delarna. Och att man då har besvär. Man kanske har smärtor, saker som går i led då. Och då tänker man, som man beskrev, att man har en ledpanna och ett ledhuvud. Och när någonting går i led, då åker de här förbi varann. Man behöver komma till sjukhus, man behöver någon som drar till rätta. Det ger ordentliga skador. Men det vanligaste är att man subluxerar. Man är uppe på kanten och vickar och glider tillbaka. Och här kan många känna att man ligger på kanten och sen kan knäcka tillbaka eller be någon att peta lite på en. Så det är det vanliga. Man har ofta lätt att få inflammationer i händerna med smärtor, de här mjukdelarna, proprioception, alltså ledsinne. Många kan sitta och ha sin arm åt fel håll utan att riktigt tänka på det. Man känner inte riktigt för man har det. Många beskriver att de är klumpiga, springer in i saker, speciellt barn. Vilket gör att man ofta har väldigt mycket blåmärken på smalbenen och armarna och så. Och det här med skör, mjuka vävnader gör att man ofta sjunker ner i fotfallen till exempel. Och sen egentligen den stora bördan som man ser, det är det som man kallar för samsjuklighet. Och det ser man vid både HIDS och HSD. Och ibland tycker jag nästan att jag märker mer av det på HSD-patienterna. Ibland får man uppfattningen att patienterna kommer att bli besvikna för att man inte får en EDS-diagnos utan en HSD-diagnos. Jag vet inte om det man blir mer speciell om man har en mer sällsynt sjukdom, men egentligen så är ju den stora skillnaden att vid HEDS har man en mer påverkan på de djupare strukturerna. I princip kan man säga att en HSD är reversibel. Man kan, det ger inga permanenta skador. Om man skulle kunna få leden att stabiliseras, så har man inga skador. Men HEDS, där har man sår som är
förändrade. Man kan ha brock, en annan kroppsbyggnad. Och de går inte tillbaka. Så där kan man egentligen, rent teoretiskt, det är inte så att det händer. Men att det finns en skillnad där. Men de här, just samsjukligheten, så tycker jag nästan att jag ser mer där. Och där brukar man ju säga att man har gått, många gått under stora delar av sitt liv. De börjar kanske ha symptom när de är barn. De börjar söka sjukvård kanske i tonåren, under vuxenvärlden. Och det kan dröja upp mot medeltalet, när man gjorde en liten studie, var 17 år att få sin diagnos. Så att man har ju gått med ganska stort lidande. Man kanske har blivit man inte blivit trodd, vare sig av liksom omgivningen eller vården. Det är jobbigt att ha smärtor och så vidare. Sen har man sett att det finns en ökad förekomst av autism, ADHD, ångest, depression. Där vet man inte om det är på grund av bindväven runt nervstrukturerna eller om det är att man mår dåligt, vilket ger ökade smärtor, vilket gör att man mår sämre, eller om det är att man har en ökad skörhet i sig. Man har det här som kan ha det här som heter POTS, som har blivit väldigt aktuellt i covid, och även annan dysautonomi. Mycket magbesvär. Inte alltid en IBS-diagnos, men IBS-liknande symptom. Man kan ha det som kallas för MCAS, mastcellsaktivering, som gör att man reagerar ospecifikt. Man får som allergiska reaktioner, men att man inte kan hitta någon egentlig utlösande faktor. Om man då tittar på Ehlers-Danlos syndrom. Det står väl. Så man brukar säga att ja, men det här är en ny modediagnos. Men den beskrevs redan av Hippokrates på romartiden. Och då beskrev man det här med någon person som var väldigt rörlig med utdragbar hud. En ryss beskrev det i slutet på 1800-talet. Att han just hade en patient med de här egenskaperna. Men han skrev på ryska, så att ingen tog någon notis av det. Det var ingen som kunde läsa det. Sen i början på 1900-talet så var det en fransk och en dansk läkare som beskrev de här patienterna. Och det visade sig att det var samma tillstånd, så då fick det namnet Ehlers-Danlos syndrom. Och Ehlers-Danlos syndrom består av 13 olika typer. Och EDS är den absolut vanligaste. Sen finns det enstaka fall av klassisk typ och vaskulär typ. Och det är därför många läkare reagerar när de kommer in på akuten och tänker att oj, tänk kroppspulsådern. Men det är otroligt liten del av de här som är det. Man brukar säga att det kanske är 0,1 per 10 000. Medan på EDS så är det 1 per 5 000. Och de här andra typerna finns det ibland bara enstaka fall beskrivna i världen och inga fall i Sverige. Så att det är ingenting man behöver tänka på egentligen. De hittar man vid födseln, de har helt andra problem. Och det här var inne lite grann på det här med tröttheten, huvudvärk. Just där rörelseapparaten är ju ganska uppenbart. Man är överrörlig, man har ont i lederna. Men det är runt omkring. Det är ofta det som är liksom bördan i det här. Och det som är väldigt tydligt är att det kan skilja väldigt mycket. För det, man ser att det ofta finns i familjerna. Och där kan det skilja väldigt mycket. En kanske har väldigt mycket överrörlighet och smärtor. Medan en annan har väldigt mycket problem med trötthet, huvudvärk, mastcellsaktivering. Och en del kanske inte har några besvär. Så man ser att ja, men barnet har besvär och farmor har det, men inte pappa.
Men om man då börjar titta, så männen har ofta mycket mindre symptom. Så kanske de har, jo men jag har ont i ryggen och jag har haft lite så, men man har inte tänkt på det så mycket. För i puberteten, barn är överrörliga. Puberteten, ändring i hormoner, killarna får mer muskler. Ofta blir de förbättrade eller kanske besvärsfria. Medan en del tjejer får väldigt mycket mer besvär. Och just det här beskriver att två personer med samma sjukdom får ofta så otroligt olika uttryck i det här. Lite grann om diagnostisering och utredning. Jag jobbar en del med det. Just för att många vill ha ett genetiskt test. Man vill ha en remiss till klinisk genetik. På de här två typerna så finns det inga genetiska tester att ta. Man har inte kunnat identifiera några gener. Man forskar jättemycket på det. Man har gått igenom hela genomet utan att kunna hitta någon specifik gen. Man tror att det kanske är en kombination av gener eller signalvägar i kroppen. Men kommer man till klinisk genetik, de är experter på olika syndrom, på olika gener. Men de är inte vana att träffa patienter i allmänhet. Alltså vanliga patienter i befolkningen. Och det är en kriteriediagnos. Det finns fasta kriterier. Och det kan egentligen vilken läkare som helst ställa. Ungefär som, och så tänker man att ja, men hur vet jag? Jag tänker högt blodtryck. Jag kan mäta det, jag ser att det är för högt. Jag kan titta på ett sår och se att det är så här, jag lägger om det, det läker. Men om man tänker migrän, finns ingenting jag kan mäta. Depression, inte heller någonting man kan mäta. Här går det faktiskt att mäta. Man kan mäta huden, man kan bedöma lederna och fråga efter hur det har varit. Det här är en blankett jag brukar använda bara så att jag kommer ihåg att fråga om saker och som jag kan anteckna på under tiden. Det är en fram- och baksida. Framsidan är lite frågor. Och egentligen de som är gråmarkerade i det här, det är de frågor jag behöver ställa för att få det jag behöver för en diagnos. Resten runt omkring är mer för att kartlägga patienten jag har framför mig och se vad är det för besvär, hur ska vi börja. Och den andra sidan är det jag undersöker. Och där brukar jag ofta, ibland gör min fysioterapeut som jag jobbar med, gör stora delar av den här bedömningen. Och sen att vi tittar på patienten tillsammans. Ja. Du vill göra så här då. För EDS så finns det kriterier. För att man ska kunna sätta diagnosen ska de vara uppfyllda. Och det är många så när man börjar kolla så är det ganska mycket text. Det är mycket att bedöma. Ni kan bläddra fram en bild till. Ja, så där brukar mina kollegor se ut ungefär när de får se dem där. Men då har jag gjort ett flödesschema. Man börjar med att se, finns det en generaliserad överrörlighet? Och det är det som vi kallar för Beighton-skalan. Man tittar på om man kan sätta tummen mot underarmen. Man tittar om man kan lyfta upp lillfingret i 90 grader. Man tittar på om man är översträckbar i armbågar. Om man kan trycka bakknäna och översträcka dem. Och man kan sätta handflatan i golvet med raka ben. Det är många som kommer ner med fingrarna, men det är fusk. Är man inte generellt överrörlig, då är det inte en HEDS. Men då kan det fortfarande vara en HSD. Har man en generaliserad överrörlighet, då ska man uppfylla de här systemiska symptomen. Alltså att man ska ha en påverkan även på de inre strukturerna. Och det är de som heter A, B och C. Och är de uppfyllda då, om man inte misstänker någonting annat, ja men då kan man sätta en EDS-diagnos på det här. Det finns inget mer tester man kan ta. Utan då har man det här. Vi kan ta nästa. Det finns även kriterier för HSD. Alla de här kriterierna är från 2017. Ja, de internationella kriterierna. Och här är det lite andra. Det ska finnas en överrörlighet.
Men den kan vara så att man är överrörlig i vissa leder i kroppen. Men att man då har problem kopplade till de delar som är överrörliga. Jag kan gå till nästa. Och nyss, nej, inte riktigt. Tillbaka. Det var det, hoppsan. Ni såg den här alldeles nyss med HEDS. Det här är baksidan för den som är för HSD. Och här är det också, nej, det finns ingen överrörlighet. Då är det inte en överrörlighetssjukdom. Eller en överrörlighet, men jag kan inte koppla den till besvären. Är det det så går man vidare. Så det är ja, nej, ja, nej. Det är ganska enkelt att följa. Och de här ligger även i det här nationella vårdprogrammet. Mm. Ja, det var väldigt uttömmande och bra. Och här sitter man och läser en hel del.